Varning för mild förvirring då du vaknar utvilad efter att hela natten har drömt att du inte kan somna. Världens största syndare ställer väckarklockan på 23.59. Sen ska syndaren vakna. 23.59 är ganska sent. Känns det som om man ljuger när man säger I'm not busy ifall man är från Borgo. Då svenskarna emigrerade till Amerika var Manström ett så vanligt efternamn att det blev mainstream. En djupt intuitiv person insåg att den gravida kvinnan väntade en matematiker och sa det: It's what's on the inside that counts. Det var ju bäst. En bagare behöver inte nödvändigtvis vara upprörd bara för att han säger nu ska ni få sippa andra blod. Män som avlider mitt under samlag har hjärtstillestånd. Många uppfattar att vinden står stilla när det är le, men jag tror att det är en effekt av att stormar jämnt från alla håll. Alltså, om jag skulle få en son så skulle han heta Rebus, för om han skulle vara min son skulle ingen fatta vad fan han pratar. Men här kommer ett utdrag ur en liten historia. Så jag klev ur sängen och började simma till jobbet, när jag plötsligt insåg att fyrens lamproterare måste stupa av utmattning. Som tur var en flygande matta så han klarade sig. Han landade på en relativt neutral yta i djungelns mest centrala utkant och påminns sig lite oroad. Allting sker på riktigt, allting sker på riktigt. Väl framme på jobbet började jag rensa de utlagda näten på fisk. Det var lättare utan båt eftersom man då aldrig behövde flytta på näten. Fisken la jag i vattenresistenta ämbar och lät mig sedan flyta upp till ytan, vilken underifrån reflekterade havsbotten och därmed gav illusionen av att det sjönk på den som slog huvud mot botten just innan jag plötsligt befann mig med ansiktet av ytan. Jag simmade huksim i land och krälade mig sandig på stranden för att undvika konventionellt bemötande. Vad ska du med all den där fisken? Frågade plötsligt en röst bakom mig. Jag vände mig om och frågade ifall det var okej, ifall jag svarade med en motfråga. Rösten erkände sig bemästrad och jag vandrade vidare. Det vill säga med en bredare steg.